Hi everyone, in the video, I'm going to lunch. Så på tigge på en tån, sa det. Vi har faktiskt prövat det för. Ja, men det var inte på kameran. Det är fiskesaft. Nej, det är fisk och olja. Ja, fisk och torsk och massa andra fiskar. Inne i disse her, med. Vi ska egentligen bara svälja in en gång, men vi ska tygge det. Ja. Få syren inne. Nej, ska jag vara? Ja, vi må ha vann. For det faktisk kommer til å bli kjempe. Ja, det er en av de verste. På en av, du vet ikke hvor det. Å, fy, det er veldig. Vent, du vet. Gud, ta. Han må sove og pisse. Fy, da! Ok, vi begynner det. Klar, ferdig. Det var egentlig alt for i dag. Takk for at du så på denne videoen, og vi ses neste gang. Ha det!